vad man vill. Åh oh, nej. Ställ mig här. Jag ställer mig här. Så! Har du hört någonting där då? Åh! Vad är det? Ta bort den där lilla skit! Ja, men lugn, vänta. Vad fan är det för något? Stopp, tampa på den där. Nej. Här. Nej, det var nästa. Nej, det var den här då. Nej. Det var inte den. Du får inte titta. Nej, jag vill inte bara komma på den. Lägg den i sopkorgen. Jag pallar inte det här. Ja, men det här är ju värre än att ta ut ormen. Jag har kissat eller bajsat mindre. Ja, men fy. Jag tar den här. Jag tar den här. Men du var... Svalat dagen, varsin. Jag tar den längst ut. Jag måste ha den, va? Det här är riktigt vid. Helvete. Jag pallar inte. Alltså, jag var dålig. Jag har ju sår i det här fingret, så den kan jag inte lägga in. Lars, du börjar. Hallå, man måste, om man reagerar måste man inte ut. Nej, du måste pina hålla handen i. Men tänker du bits då? Nej, det gör jag inte. Nej. Okej, Lars. 15. Minst 15. För in där. Nej, men även. Kom igen, Lars. Ska jag ner med någon annan? Ja! Ja! Jag får ta det jag ska till. Nej! Det är lugnt, jag kör. Jag tar in den. Ända ner i lådan. Du måste ju ta in den. Ner i lådan. Kan man börja omöjligt stoppa farliga grejer i dig? Jag ser dig, jag känner ingenting. Jo, nej. Lars, ner i lådan. Ner i lådan. Jag kommer pissa på mig. Det är ett djur alltså. Är det ett djur? Vad var det? Tack gode gud. Vad var det? Fy fan vad skönt. Vad är det då? En katt. Men du får inte riktigt, man får inte se det här då. Det är en glasskål. Ja, men det måste vara så. Nej, det är en glasskål, jag känner ingenting. Men du får inte titta, man får ju inte tillbara titta här. Känner den titta? Är det någon vidare? Det är glasgård. Du bara värda 15. Du bara inte komma. Jag behöver inte säga det. Jag känner att den är glasgård. Det väger ingenting heller. Ja, det är ju den som var bra. Ja, är det du? Vänta, ska man säga? Jag känner ingenting heller. Nej, men nu är det glasgård. Jag fick det känna här. Akka, så ni inte går bakom den här nu. Mm. Ja, det säger om alla har en glasgård så... Jag har en glasgård med maskar i. Okej. Maskar, eller vänta. Ja, de har benmaskarna. Åh, min fan! De har benmaskar. Va? Frusen får inte larver. Ja, det är något sånt. Jag ska känna efter, man får krypa på mig lite. Nej, men gud, det kom. Nu skulle jag kunna vara köpt. Jag svär på det. Ja, det är maskar med 1000 fot. Det är mask med några ben längst fram. Men då kör jag, för jag känner ju ingenting om jag har bil. Nej, du har kört den här 15. Okej. Alltså det är ju ingenting. Jag känner bara skål, jag känner ingenting igen. Är det ingenting i din skål? Ja, jag känner ingenting. Det behöver inte vara någonting i din skål. Helvete om de kryper. Är det jag? My god! Du får inte titta in den. Men alltså det är inget äckligt. Nej. Maskar är inte äckligt. Vi måste ju göra det här. Kom igen Linda. Och se på vad hon har. Jag ska tvätta mig. Åh gud, det är... Det är maskar! Det är massa maskar. Det är bara massa maskar. Maskar, det är sådana på gatan när det regnar. Maskar! Okej. Det är lugnt, Hedda. Åh fan, vad vidrigt. Sen är de att säga. Kom igen, Hedda. Varför blir varje bara då? Jag pallar inte. Jo, kom igen, Danne. Vinti! Håll med i handen. Ja, och sen med den andra. Jag vet inte, så kör med vänster va? Ja, jag känner vänster om det är det. Jag får skrika hela tiden. Ja, men håll in i den och skit i vad det är, utan tänk på något annat. Tänk på, du får inte titta in. Kör bara in den. Jag känner ingen. Jag kommer svimma. Ja, men då svimma. Vi håller den. Bara 15 sekunder. Ja, fixar det. Det är risk att jag kissar på mig. Kom igen nu, gubben.
Vi fixar det. Tänk på något annat. Det är som meningen. Tänk på någonting annat. Bra, Danne. Tänk på något annat. Tänk att det kan tänk på godis. Det är godis. Det är godis. Det är godis. Det är godis. Kom igen, Danne. Kom igen. Nej! Kom igen. Kom igen då. Nej, kom igen nu. In med dem. In med dem bara. Tryck in dem som den får ge mig gummi. Jag kan svimma. Nej, nej. Jag håller i den. Kom igen. Micke håller i den. Kom igen, Danne. Andas bara. Ja. Är det en skål eller? Det är en glaskål med någonting. Chip maskar eller vad fan det kan vara. Andas djupa andetag. Varför är det ingenting som kan hända? Djupa andetag. Det är ingenting som är farligt. Du kan trycka in den nu så får hela muffen in bara. Ja. Så. Kom igen, kom igen. Och så kom igen. Ner med dig. Ja, bra, bra. Fan vad duktig du är. Kom igen. Det är som pasta så jag glömde något skit där.